Så alla som går på arenan går nästan och käkar där. Och hur bra intäkter blir inte det efter klubben? Och det känns inte alls på något sätt så här utsålt, tycker jag. Man går dit och äter en bra matbit, man äter fint, man kan äta enklare. Det känns naturligt på något sätt. Och det är så härligt, och det är tyskarna bäst på. Jag tycker det är bra stämning också. Sen matchen så är det nog Borussia Park där fullsatt, och de är verkligen stöd till sin klubb mot Barcelona. Det blir inte tyst någon från minut 1 till minut 90. Då pratar vi ändå om Bundesliga, så det ska de ha eloge för. För det är bara att vi inte följer det på samma sätt. Nej, men det så att vi kan inte bli känslomässigt involverade som man blir i Italien, Spanien och England. Och det, men kan du, fråga, du sa ju så här tidigare, är vi klara med Italien och Spanien? Nej, jag tycker det händer ju mer intressanta grejer på båda ställen. Jag tänker till exempel Spanien, kan jag få hålla den fanan? Ja. Alltså, är det inte jättespännande? Ur led är tiden. Och vi med den. Jättespännande, alltså att de